Ja, de senaste dagarna har jag tänkt så här. En normal svensk surfar på internet, typ igår. Så bara, logga in Aftonbladet. Panama-skandal, skatter, bluff och båg, rika människor. Oj, det, nu har det hänt något stort. Extra, extra, vad fan är det här? Oj, 10, 15, 20, 25 artiklar. Shit, jag måste klicka på det. Jag kanske kan lära mig någonting. Det här verkar vara jätteviktigt. Skattebrott, rika människor, skalbolag, Panama, vad fan. Jag måste klicka på någonting, Vänta, vad står det här? Man räddades ur stup, blev påkörd av buss. Klick. Han kom upp ur stupet, kom det en buss. Vilken idiot. Han var påkörd. Fan, var det inte något viktigt jag skulle läsa? Vad står det? Vapenlobbyist skjuter av sitt eget vapen. Klick. Megan 29 skjuter av sitt eget vapen av sin 3-åring i bilen. Ah, vilken idiot! Skjuter av sitt eget vapen. Ah, vilken idiot. Det är inte konstigt att världen ser ut som det gör när vi är så mycket dumma människor. Fan, var det ingenting jag skulle läsa? Var det viktigt jag skulle läsa? Men fan, är det Lyxfällan-reprisen? Vilken jävla idiot! SMS slår full arena! Det är så jävla många dumma människor! Och det är inte konstigt världen ser ut som det gör när det är så jävla många dumma människor. Fan, var det inte något viktigt jag skulle läsa? In på Facebook. Nej, nu jävlar! Nej, fy fan, nu blir jag förbannad! Varför ska inte våra åldringar få lingonsylt på pannkakan? Nej, nu jävlar! Det är fan invandrarnas fel! Kom hit och utnyttja systemet! Jävla skit! Fan, invandrarnas fel! Utnyttja systemet! Det är för jävligt! Medelsvensson, jag vet. Men det är det som är med problemet. Det är inte att någon kommer hit och utnyttjar. Det som är problemet är att andra utnyttjar systemet. För jag har tänkt på det. Världen idag är ju uppbyggd så. Precis som en liter svenska jordgubbar på sommar. Så är världen uppbyggd idag. Det är några stora tjocka jävlar på toppen som sakta krossar och mosar allting under sig. Det är där felet ligger.